Hej hej, again. Nu har jag varit i Hemse och hjälpt farbröderna lite med att försöka sälja deras fotbollsboken, idrottsboken och så. Det är troligtvis via Gotlands marknad vi ska jobba. Och träffa deras hundar och fikat och pratat lite om livet. Det var mysigt. Och sen var jag också på vårdcentralen och träffade en norsk djurläkare. Mina värden var jättebra. Kalciumet ligger nu inom ramen för normativt kalciumvärde i Sverige. Och det är ingenting att oroa sig för. Annars så, ja, det kan ju ha varit en felmätning eftersom alla sådana här mätningar är inte helt hundraprocentiga och den förra kanske var fel. Vem vet? Jag låg också lite lågt i blodsocker och jag försökte förklara det att det kanske beror på att jag äter den kost jag gör. Och det är nog sannolikt eftersom jag inte är särskilt känslig för blodsocker. Jag hade en lång diskussion om saker och ting och han ville gärna ge mig råd. Förstås, eftersom det är hans roll i systemet. Och jag lyssnade och jag tog in och jag försökte svara också på hur jag tror min roll är i det här. Under vårt ganska långa samtal så ringde 3 personer. En av dem sa att han var en mantis. Och samma person som jag träffar i grupp på Skype ganska ofta och som skapade Discord chattrummet nu. Dit alla kan gå in på Lennart Blad community. Det är ju som sagt var väldigt svårt att ta in allt det här och det förstår jag och det är inte alls konstigt. Jag försöker bara beskriva det som händer och det som sker med just nu och något annat kan jag ju inte göra. Många kanske får en funderar kring vad som är möjligt och vad som är omöjligt. Eller andra kanske tycker bara att allting är märkligt och det är ingenting att fundera på, fortsätter som vanligt. Jag vet inte. Så fått en tanke idé kring att det kanske går att söka någon typ av tjänst på högskolan som någon slags projektledare för att starta en självständig republik på Gotland, självförsörjande och så, och få lön. Det kanske är den ansökan jag ska göra till Almi. Men som sagt var, det kanske är helt omöjligt, för jag kanske har gjort mig helt omöjlig med tanke på att det är så mycket fantasier och det är så mycket läskigheter kring alltihopa. Jag vet faktiskt inte. Men varför inte försöka? Annat kan man ju inte göra än försöka. Gör det du med. Ha en bra dag.